Moderaterna och Sverigedemokraterna är på kollisionskurs i EU-parlamentet. Idag röstade man helt olika om EUs asyl- och migrationspakt som gick igenom med bred majoritet. Vi ska strax debattera detta med EU-parlamentarikerna Thomas Tobé och Charlie Weimers. Men först om migrationen då, som ökar dramatiskt efter en rejäl nedgång under pandemin. Nu är vi på nivåer som vi inte sett sedan 2016. Fram till i mars i år upptäcktes omkring 54 000 så kallade illegala inresor i EU. Förra året var det cirka 40 000. En tragisk följd av det här är att allt fler migranter också drunknar i Medelhavet. Hittills i år har fler än 500 människor mist livet, varav runt 50 barn. Migrationen är en av EU-ländernas mest splittrande frågor, men som nu kanske är på väg mot en gemensam lösning. La life support, la nave di ricerca e soccorso di emergency, ha appena completato il soccorso di 55 persone su una barca di gomma che stava andando alla deriva dalle coste libiche. Erano partite da 12 ore, ma da qualche ora purtroppo il loro fuoribordo non funzionava più. Han beskriver ännu en räddningsinsats på Medelhavet. Frivilliga organisationerna jobbar nästan dygnet runt nu, för trafiken med migrantbåtar tycks aldrig sina. Och situationen kan inte fortsätta, menar en majoritet i EU-parlamentet idag. Most of us understand that if we have a common border, we also need more common migration policy. I förslaget har EU-kommissionen lämnat tanken på att försöka övertala länderna att solidariskt dela upp alla asylsökande som kommer till EU mellan sig. Det är helt enkelt lönlöst. We need to build trust between the member states and also among citizens in Europe. Istället för att ta emot asylsökanden kan ett land bidra ekonomiskt, till exempel pengar till återflyttning, till utökade gränskontroller eller kanske till mottagarläger i ursprungslandet. Hanteringen av asylärenden ska skärpas och kontrollerna vid EUs yttre gräns granskas. Men i krislägen ska EU-kommissionen kunna bestämma om en fördelning av asylsökanden. Knäckfrågan kan komma att bli en förhandling om vad som är att betrakta som en kris. De föreliggande screening regulation heeft allerlei procedurele waarborgen aan economische gelukszoekers, terwijl lidstaten het recht om hun grenzen te beschermen ontnomen wordt. We mogen het zelfs niet meer over illegale migratie hebben. We moeten nu blijkbaar het irregulier noemen. Vote is closed. And it is adopted, and therefore the committee can start interinstitutional negotiations immediately. We move next. Då säger vi välkommen till Europaparlamentarikerna Thomas Tobé från Moderaterna och till Charlie Weimers från Sverigedemokraterna som befinner sig i Bryssel just nu. Charlie Weimers, Sverigedemokraterna var de enda svenska ledamöterna som röstade nej till den här nya migrationspakten. Vad är ditt viktigaste argument? Ja, det är ju att Sverige har en situation efter årtionden av väldigt hög asylinvandring som gör att vi under mycket lång tid framöver kommer att behöva hantera konsekvenserna därav. Segregation, våld, kriminalitet, arbetslöshet. Att i det läget öppna upp för en lagstiftning som Thomas Tobé gör som ger EU-kommissionen möjlighet att diktera migrantkvoter till Sverige anser jag är helt fel väg att gå och kommer att skapa problem för svenska regeringar framöver. Mm, Thomas Tobé, du får bemöta det på en gång. Jag menar att det är helt avgörande att om vi ska kunna uppnå att få en lägre invandring till Sverige, då behöver vi byta den här ordningen som vi haft på EUs migrationspolitik under en lång tid. För det har i praktiken inneburit att det har varit ett fåtal länder och inte minst Sverige som har fått bära det stora ansvaret. Och jag menar att vi måste nu komma till en lösning där det är fler medlemsländer än bara Sverige och några till som ska bära detta. Men är det så att, som Charlie Weimer säger, att kommissionen kommer att diktera att Sverige ska ta emot
migranter eller asylsökande? Nej, det stämmer inte, utan det stora skiftet och det som jag och min partigrupp har gjort och nu också fått ett starkt stöd för, det innebär att vi nu kommer att få en ökad kontroll vid gränsen. Den stora skillnaden kommer innebära att vi gör en större skillnad på människor som faktiskt har asylskäl i Europa och de som är ekonomiska migranter. För att de allra flesta som kommer till Europa saknar asylskäl. Och den ekonomiska migrationen, den måste minska. Och jag tror att vi är i ett väldigt farligt läge nu. För att väldigt många medlemsländer kan hamna i läget nu där man helt enkelt börjar sluta registrera människor som kommer till Europa. Vi vet vad resultatet av det kommer att bli. Det blir ökad invandring till Sverige. Ja, det blir ökad invandring till Sverige, Charlie Weimers, utan en migrationspakt. Vad skulle din lösning vara i sådana fall? Ja, vi har gång på gång yrkat på att EU ska kunna finansiera externa gränsbarriärer till exempel. EU-kommissionen kämpar med näbbar och klor för att stoppa det. Samma EU-kommission som Thomas Tobé vill ge makt över migrationsvolymer till Sverige. Det kommer inte bli ett bra resultat. Tittar man i Thomas Tobés förslag så står det tydligt om en solidaritetspool där ja, första delen är frivillig. Men är det så att medlemsländernas erbjudanden om asylmottagande inte når upp till kommissionens önskemål, så ges ju kommissionen med Tobés förslag möjlighet att diktera just migrantkvoter. Så visst finns det ett tvång här. Det är otvetydigt. Vårt förslag är att helt enkelt sluta avtal med tredjeländer i enlighet med vad Danmark är på väg att göra, i enlighet med vad Storbritannien har gjort, så att man förlägger asylprocessen utanför Europas gränser. Det är bara så man kan ta bort de ekonomiska incitamenten för migration till Europa. Mm. I krislägen så blir det så kommer kommissionen kunna peka med hela handen. Vi har ett bra samarbete med Sverigedemokraterna i Sverige och genom Tidavtalet så gör vi nu ett helt nödvändig förändring av svensk migrationspolitik. Men en viktig pusselbit i detta är också att vi måste få ökad kontroll och vi måste också se till så att det blir fler medlemsländer som är med och delar på bördan. Ja, Charlie Weimers, Thomas Tobé säger att ni har ett bra samarbete i Tidavtalet, men du menar ju att Thomas Tobé inte agerat i linje med Tidavtalet. Vad menar du med det egentligen? Det jag menar är att vi har fyra partier som konstaterar att Sverige har, för att använda ett begrepp som ofta förekommer, en integrationsskuld. Och att då ge EU möjlighet att helt enkelt portionera ut kvoter av migranter till Sverige gör ju det naturligtvis svårare att uppfylla ambitionerna i Tidavtalet. Men jag hoppas ju naturligtvis att regeringen ska kunna driva igenom sin politik, men det här gör mig genuint orolig som håller på att hända, därför att Thomas Tobé och EPP vände sig ju vänsterut och förhandlade i Europaparlamentet istället för högerut. Det är ju den stora skillnaden på vad som hände i Bryssel och Strasbourg jämfört med vad som har hänt i Sverige. Det jag kan notera som skedde idag, jag har ju förhandlat också med företrädare för Sverigedemokraternas partigrupp och jag kan notera att de idag ställde sig bakom att vi nu ska gå vidare kring förhandlingar kring den här migrationspakten. Så stödet är ju lite blandat från både höger och vänster och jag tror det handlar om att allt fler inser att har man en gemensam yttre gräns, det blir rätt naturligt att vi också måste arbeta tillsammans. Mm. När Grekland skyddar sin gräns så gör de inte det för Grekland, utan det gör de också ytterst för Sverige och andra länder för att vi ska få en ordnad migrationspolitik. Men Thomas Tobé, Tidöpartierna skulle ju vara överens om migrationspolitiken, hörde vi senaste valrörelsen, men nu låter det ju faktiskt som att ni inte är det. Alltså, hur är det egentligen? Vi har ett väldigt bra samarbete i Sverige. Jag beklagar att Charlie Weimers just nu har landat i den här positionen, men jag hoppas att Sverigedemokraterna i Europaparlamentet också kommer att vara konstruktiva framåt. För nu har vi viktiga förhandlingar som ska ske med medlemsländerna. Jag menar att det här är ett genuint svenskt intresse och vi har stora möjligheter att se till så att det här kommer att bli mycket bättre framöver. Dagens ordning, det vet vi, den fungerar inte. Mm. Slutreplik, Charlie Weimers. Vi är gärna med konstruktivt och arbeta för en stärkt yttre gräns. Det är ett intresse som hela EU har.
Däremot menar vi att det måste finnas en demokratisk förankring i migrationspolitiken. När EU har prövat de frivilliga kvoterna så kom man överens om 8000 som skulle omplaceras, men bara 435 har omplacerats. Så det handlar ju om att det inte finns någon stor aptit bland medborgarna på stort asylmottagande. Och det måste EU ta hänsyn till, annars bygger man in enorma konflikter. Charlie Weimer, Sverigedemokraterna, Thomas Tobé, Moderaterna. Stort tack för att ni kom till Aktuellt. Tack så mycket. Tack så mycket.